Du? Ska vi köpa cigg på vägen? Vad fan då? Turkkiosken. Fan, jag har ingen cash på mig. Fuck you, du vet inte hur skillnad paket lilla jävel. Vad fan tänker du ta tillbaka det? Nej. Tjena farsan. Är det bra? Är det bra? Hej. Tjena. David. Vi är där. Hej farsan. Ja, men Har du cash till cigg eller? cigaretter? Röker du? Ja bre, jävlar kan du köpa eller? Nej, Han är ut mig. Vadå röka? Du ska inte röka. André bara. Vi ska dra nu. Alltså, jag behöver cigg. Fan, festen börjar med fucking halvtimme. Fest? Cigarett? Ingenting. Gå hem. Nu. Hej, vem tror du det är? Den är fucking farsa. Kom igen, vi drar. Hej. Vad fan? Du måste ha cigg! Vad är det du inte fattar? Cigaretter. Har du blivit tokig? Ingen fest? Ingen cigarett? Ingenting? Du ska hem nu. Hej, rör mig inte! Hej, ta det lugnt! Får inte bråka. Okej. Det är min sons. Det är min son. Jag ger honom mat. Han äter varje dag. Jag ger honom pengar. Köp Xbox, Playstation, kläder. Jag engagerar mig i hans utbildning. Varje dag jag tänker på det och det här jag får som tack. Tack till dig också. Farsan, vänta! Vänta! Det är fan knäs som din farsa.